Alltså, det finns en mening i den här boken som jag skriver det, att det är nog en av de bästa meningarna jag någonsin har stött på. Och det är, det finns ingen värld åtskild från den du önskar. Och det är en mening jag önskar, alltså varenda människa borde ha på kylskåpet och läsa varje dag. Det finns ingen värld åtskild från den du önskar. Och varje gång du blir störd och irriterad på någonting, så pröva den tanke. Det finns ingen värld åtskild från den du önskar. Du kan välja att bli irriterad, men du kan pröva att välja och tänka helt andra tankar som gör att du hoppar in i en annan värld. Det finns ingen värld att leva i frånsett den du önskar.